Top of the morning, top of the morning, top of the morning. Alltså den här tuppen som jobbar övertid. Det är en tupp här som... Och det är apor. Det är så mycket ljud här. Jag vet att jag har sagt det innan, men i Costa Rica det är aldrig tyst. Aldrig tyst, var man än är. Men god morgon, jag är lite hes. För att jag var absolut på jungle party i lördags. Väldigt kul. Det blev sent, stökigt, men väldigt, väldigt kul. Och idag är en ny dag, idag är det måndag. Vilket jag var väldigt taggad för den här bakfyllan jag hade igår var påtaglig. Så jag är bara tacksam över att äntligen vara mig själv igen. Och klockan är 7:30 och jag ska sätta på mig bikini-trosor. Och sen ska vi surfa. Alltså jag är så taggad på att surfa idag. Jag är på strålande humör. Rösten jobbar vi fram under dagen. Och Amanda är så taggad på idag. Visst? Yeah. Okej, babycakes. God morgon. Jag kan säga som så här att surfa idag var så läskigt. För att det var så stort. Och jag kände mig så liten där ute. Och det var så strömt. Och jag var så trött. För jag är också andra dagens bakis, inser jag. Alltså min hjärna var ju inte helt med. Men jag är ändå stolt över mig själv som vågade vara där ute när det var så stort. Och nu har vi ätit frukost, jag och Mandy Moore. Hello. Och nu håller vi på att exportera dagens vlogg som ska upp. Men jag tänkte lite så här. För att inte de här dagarna och vloggarna ska se exakt likadana ut som de har gjort. För att det händer mycket saker där, men det är också många dagar som bara ser likadana ut. För att man vaknar på morgonen, surfar, åker hem, jobbar lite, käkar, vilar, hänger lite i solen, käkar lunch. För att sen surfa igen och sen kanske man tränar och sen är dagen slut. Jag tänker som så här, den här vloggen ska handla lite om saker jag har gjort för att komma ur ett destruktivt tankemönster. För att när jag har varit i en period som varit jobbigare mentalt och psykiskt, så har jag behövt konkreta saker som jag kan göra för att komma ur min negativa spiral. Så jag tänker tipsa er om några konkreta saker som jag gör som får mig att kunna tänka mer positivt. Jag hoppas det makes sense. Jag vill i alla fall ge er lite tips på hur jag blir en gladare människa, basically. För att jag har varit väldigt ledsen väldigt länge och nu känner jag mig mycket gladare och jag vill ge mina tips till er och så får ni göra precis vad ni vill med det. Men det är ganska bra tips. Men vi tar ett tips i taget. Första tipset jag har, som kan vara topp 3 av de bästa tipsen jag har att ge er här i den här videon, det är att lära sig uppskatta sin egen tid. För att ibland när man är i en dålig fas så kan det vara nästan typ läskigt
och obehagligt och jobbigt att vara själv. Jag hade en tendens att vara runt mina vänner och familj och människor hela tiden. Men om man verkligen ser till att försöka vara okej med att vara själv och i det försöka lyssna på sina egna känslor och tankar, så gör det så mycket för ens utveckling. Se inte bara till att det händer, utan när det händer, gör det till kvalitetstid. Försök att inte distrahera dig själv från dina egna tankar och känslor, utan sitt med dem. Och stressa inte. Avsätt en hel dag för att bara gå en promenad och inte ha liksom musik i öronen eller ringa samtal, utan var själv och gör din egen tid till kvalitetstid där du faktiskt lyssnar på dina egna känslor och tankar. Nu ska vi faktiskt åka till Maja i vanlig ordning och käka lunch. Och ni ska hänga med. Nu har vi lite där inne och skvallrat om hela lördagen. Vi var ute på Jungle Party och vi behövde samla truppen för att prata igenom saker som faktiskt hände. Nu har vi skvallrat av oss och jag tänkte ta nästa tips som jag har haft så nytta av. Och det är en podcast som min kompis Hanna tipsade mig om en gång. Hon skickade ett avsnitt till mig som jag lyssnade på och det var så bra. Jag har tipsat om en Goddess Queen meditation. Man kan ta det så seriöst man vill, men samma tjej har en podd där hon pratar mycket om självkoncept, och det har varit en sån nyckel för mig när jag har liksom haft negativa spiraler om hur jag har tänkt om mig själv. Så har jag lyssnat på den här podcasten och det finns massa olika avsnitt som är olika vinklar på samma problematik egentligen. Och så här, självkoncept, självkärlek, att man förtjänar det bästa livet har att erbjuda. Jag tipsar er alla om att lyssna på den podden för att den är skitbra och hon är väldigt nice. Och hon har massa avsnitt som ni kan lyssna ikapp på. Klockan är så mycket som 4. Jag känner att jag vill träna idag. Det ska vi göra. Springa lite på stranden. Och innan det tänkte jag tvinga med Amanda och göra lite träningsövningar. Vi har faktiskt ett skitnice gym där vi bor. Eller ett så här yogadäck typ. Så där tänker jag att vi ska göra lite träning. Sen ska jag ut och springa. Alltså det känns som att det alltid är så himla mycket hud i mina vloggar. Men det är ju faktiskt som så att man lever i bikini här borta. Jag har varit och handlat lite mat på vägen hem. Vatten, för man kan ju inte dricka kranvatten här. Grekisk yoghurt. Det är en butik som har det, för det finns inte i vanliga butiker. Mörk choklad för att eventuellt göra den här Snickers snacksen, så vi tryckte i oss på en kväll, absolut. Sen så har vi tar på med ägg, vi på med granola, avokado, ännu mer choklad, dadlar. Och ett tips kommer här lastat. Och det är nämligen som så. När jag åkte hit så tog jag med mig en bok som heter The Mastery of Love. Och den gav mig så mycket perspektiv att jag var tvungen att ringa mamma och pappa och ha en boksammanfattning. Det var som att alla övertänkande tankar man kan ha om livet och sig själv och allt vad det är, som gör att man hamnar i en negativ spiral, plockar den här boken isär och gör så enkelt för hjärnan att greppa. Jag hoppas det makes sense. Alltså, det är som att säga, man kommer på sig själv, får sånt perspektiv på saker man annars ältar eller tycker är skitjobbigt. Och den handlar liksom mycket om relationer och hur man bemästrar kärlek. Och kärlek kan vara kärleken till dig själv, kärlek till en partner eller till familj. Men också hur man liksom formas så otroligt mycket från det att man föds
till den man är som vuxen. Så ett jättestort boktips, The Mastery of Love. Jag har lånat ut den till Maja nu och hon håller på att läsa den för andra gången på en vecka. Nu hörni, ska jag lägga in det här i kylen och sen så ska vi träna lite. Snabbt då innan vi ska träna lite här då. Nästa tips är, jag vet att jag pratade om det här i en vlogg nyss, men det är värt att upprepas. För att nästa tips är så värdefullt. Och det är att skriva ner. Och jag är en sån som är en nörd. Så att jag har ju alla färger man kan ha. Och ett skrivblock som jag sitter och kladdar i. Men det är så skönt, helt ärligt. Man behöver inte ha en struktur eller en tydlig plan. Eller bara skriv, antingen om du bara vill skriva av dig som att du skriver en dagbok. För att få ner dina tankar och känslor och kunna sortera dem. För ibland behöver man liksom få ner det i skrift för att kunna känna vad man faktiskt känner. Eller så kan ni också skriva ner affirmationer, vilket har hjälpt mig jättemycket. Och det handlar egentligen om att skriva ner påståenden som man behöver påminna sig själv om. Om att du är värdefull, om att du är smart, vacker, otrolig, kapabel till allt du drömmer om. Så gå iväg, köp dig ett block, penna och se till att skriva i alla fall en gång om dagen. Nu ska vi träna. Hur vacker är inte den här tösen? Love it. I'm like falling in love with you. Nu har vi vårt träningspass här i. Och det är här uppe jag pratar om. Där är det som ett yogadäck. Där det är lite vikter och sånt. Jag har på mina Lululemon tights. Och de är typ värderade, känns det. I've done my best and my worst, learned my lessons. No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry. 'Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see. 'Cause I can feel the energy, energy. Låt mig se, nu mycket man svettas här. Nu ska jag lämna Amanda. Hon ska köra klart passet. Oj, vad skönt med AC. Oh my god. Jag ska ut och springa. Ut på stranden tänker jag, i solnedgången. Men ett uppenbart tips som ni antagligen redan vet, men som är så värt att bli påmind om, det är hur bra kroppen mår av att röra på sig. Och jag vet att det är mörkt där hemma och jag vet att det är omotiverande att ta sig ut, iväg på en promenad eller iväg till gymmet efter jobbet, efter skolan eller innan för den delen. Men det är en sån belöning när man rör på sig. Det behöver inte vara långt, det behöver inte vara liksom superintensivt. Bara försök få endorfiner till din kropp för att hjärnan blir så mycket klarare när man har rört på sig. Och det har varit så, helt ärligt, sån räddning för mig. Tips, försök att svettas lite för att det är terapi, det är verkligen. Hej, nu är jag hemma igen och har duschat och ska försöka bestämma mig vad jag ska på mig på middag ikväll. Vi ska möta upp några kompisar på ett ställe som heter Banana Beach här. Och kanske ta en drink. Kanske en. Eller två. Okej, så nästa tips då som jag har till er, det är lära känna dina triggers. Oftast när det uppstår en jobbig känsla så är det som att man blir låst med att den känslan bara är i ens kropp. Och man blir nästan som paralyserad av att det bara tar över hela ens som väsen typ, för att det är så jobbigt. Det är oftast en grundkänsla i det. Att man känner sig oönskad eller oprioriterad eller inte värd eller inte tillräckligt bra nog. Mitt
tips är att när du blir triggad, försök använda det som bränsle till var du behöver läka och var du behöver jobba på dig själv. Så om du blir triggad och grundproblemet kanske är att du inte är tillräckligt bra nog, så vet du att det är där du behöver läka och kanske inte lägga ansvaret hos någon annan. För alla har vi ansvar över oss själva och vår egen lycka. Åh herregud. Namaste. En guru har jag blivit här borta. Absolut. Men nu håller jag på att eftersätta så här, så att vi stänger av, fixar oss och gör oss snygga inför middagen. För att den är om 20 minuter, så att det är stress. Outfiten är vald. Det här har blivit min go-to klänning. And it's very comfortable. Oj, kolla att ni är tjejen. Okej, nästa tips då. Innan vi springer iväg på middag. Mitt tips är: stimulera din hjärna. Försök lära dig ny information. Skaffa dig en hobby som tvingar dig att tänka ut för boxen. Man mår bra av att stimulera sin hjärna. Och jag var verkligen i en period där det var som att jag gjorde allt på rutin. Jag kunde mitt jobb. Jag hade samma typer av samtal med människor omkring mig. Det fanns typ ingen del av min vardag där min hjärna tvingades att jobba, helt seriöst. Och det är inte nice efter ett tag. Hjärnan är till för att användas. Jag har en poäng. Men nu ska jag äta middag. Jag är så hungrig. Nästa tips är faktiskt Amandas tips. Och det är skärmtid. Gone and away. Så, klart. Nej, men du sa det här med skärmtid vad det gäller när man ska vakna på morgonen och starta sin dag. Och när man ska gå och lägga sig. Alltså sätt regler för när du får ha skärmtid helt enkelt. För att det är så mycket intryck och så mycket energier som inte är yours. Det tar väldigt mycket onödig tid också. Egentligen, du sitter och scrollar TikTok i flera timmar. Och det vet jag att ni gör. Ja, och den tiden försöker vi säga att vi ska använda till att ta hand om oss själva. Och må lite bra. Ta den där promenaden som vi pratade om. Läs den här boken. Drick den här koppen te. Lyssna på podcasten. Var närvarande med dina vänner eller din familj. Don't fastna på TikTok. Cause it's a spiral. Yeah. Nu är våra vänner så sena. Så de betalar middagen då. Det är så det är. Nu tror jag de kanske kommer. We'll see. We'll be back with more tips. Yes. Shortly. Nu kommer de. Verkligen. They see me rolling. They hating. Oh, look at that girl. I know. Oh, guapa. Muy guava. Muy. Ciao Bella. Så snygga. Nej men titta men alltså Så snygga. We paid for this conference. Yeah. Okej hörni, det är läggdags. Gud vad gott. Jättegott. Så god middag, så trevligt sällskap. Och nu ska vi lägga oss här. Tänk att du aldrig träffat mig innan och tvingas sova bredvid mig. Har du tänkt på sjukt det? På varje dag. Alltså jag älskar det. Jag med. Jag tänker jag ska innan jag avslutar dagen ge mina sista tips. Hur spännande är inte det? Hur bra ska vi må 2022 hörni? Så bra ska vi må. Och då har jag 2 kvar. Och det är försök att hålla löften till dig själv. Och det ligger någonting djupare i det än det man först tänker att ja, det kan jag väl göra. Men poängen är då det att genom att då inte göra det du sagt att du inte vill göra. Kan vara vad som helst. Att om man är en sån som alltid ställer upp för andra för man prioriterar sig själv.
Så man kanske lovat sig själv att säga nej, men nu vill jag kunna säga nej oftare till saker, sociala tillställningar till exempel, som man kanske egentligen inte har energi för eller inte vill göra helt enkelt. Men att man då faktiskt håller det löftet till sig själv. På samma sätt som om du vill röra på dig mer och du har bestämt dig att men den här veckan vill jag träna 3 gånger. När man väl har lovat sig själv det och man tränar 3 gånger, så händer det någonting med ens självrespekt och ens kärlek till sig själv i att man tar hand om sig själv och följer sina egna löften. Man vågar lita på sig själv på ett sätt. Och det blir som att man ställer upp för sig själv så som man hade ställt upp för sin bästa vän. Hade jag lovat dig att göra någonting så hade jag gjort det. Men lovar jag mig själv någonting så är jag mycket mer whatever med det. Men så ska det inte alls vara. Så det är näst sista. Och sista är... Den är bra, den är riktigt bra. Här kommer den. Ta inget personligt. Alltså it's the key. Allting är bara en projektion, en spegelbild av andras smärta, osäkerheter, rädslor, och det som känns som direkt mot dig är inte det. Ta ingenting personligt. Hurt people. Gå in i oss själva, gå in i våra childhood core memories. Och läka och må bra. Och så lever vi alla lyckliga i alla våra dagar. Och så ska vi bara älska varandra och kramas när pandemin är över. Kärlek. Alla får gå ut från den 9:e hemma. Ja. Från och med idag. Nej, så ni får börja festa där hemma nu. Det är sjukt. Jag hoppas ni festar. Åh herregud. Nu. Jag hoppas verkligen ni festar. Ja, hörni, jag älskar er. Jag tycker vi ska göra ett ordentligt avslut här nu. Ta hand om er. Ta hand om era hjärtan, själar, hjärnor och fysiska kroppar. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm inte att följa mig på TikTok. Glöm inte att gilla videon om ni gillar videon. Och såklart, ja. Cause Amanda right here, she's the editor. Det här är så mysigt. Jag vill aldrig sluta ha sleepovers. Okej, godnatt. Puss och kram.